Hej, nu är vi i Riksgränsen på kvaldagen, men kvaldagen blev inte kvaldagen utan kvalet är uppskjutet eftersom det var för mycket stark vind idag. Kvalet kommer gå imorgon tisdag istället och finalen kommer gå på onsdag då också. Vi kommer sända live på Freeride, vi får ta del av SVT:s fina livesändning. Vi har inte legat på latsidan idag utan vi har intervjuat ett gäng åkare och även domaren David Kantemo. Ni kommer få se intervjuer här med Carl Regnér, Fabian Omne, Hedvig Wessel och René Barkered. Så njut av det så länge så ses vi igen imorgon. Ha det gott så länge. Så vem är Carl Regnér? Tvåa förra året på NM. Nu är fjolårets vinnare Turdell skadad. Hur känns det? Jag är laddad. Det ska bli jäkligt kul. Det är min första tävling för i vinter. Och tvåa är ett resultat man aldrig är nöjd med. Så att jag känner att nu är det min chans igen. Nu är ju brorsan med och även Reine som var skadad förra året. Är det de som du tror kommer bli riktigt giftiga att åka mot? Absolut. Bara för Turdell är borta så betyder det inte att det finns någon konkurrens. Det är många duktiga åkare med och sen så har jag ju koll på ett gäng. Ja, det är ett ungt garde här som jag vet är väldigt vassa och har kört på bra i vinter. Så att det blir tuff konkurrens, absolut. Är det någon person som du är extra rädd för i det unga gardet? Ja, men nu ska jag ju tänka efter här, för nu ska man ju sätta press på honom. Edvin Olsson, han blir farlig. Du, det är rätt mycket klippigare på sadeln. Kommer du köra långflyget eller vad tänker du om ditt åk? Jag har faktiskt inte varit uppe och rekat. Jag har varit lite lat utav mig. Men jag siktar ju på att köra långflyget. Det är det enda jag har kört faktiskt här uppe på kvalfacet också. Så att det får nog bli det. Är det medvetet att du inte har rekat? Du kommer köra orekat alltså, eller? Jag kommer reka, men jag gör det på morgonen innan tävlingen. Jag tycker inte om att reka för länge och för mycket. Står jag där och tänker för mycket, då börjar jag noja så blir det ingen bra alls. Så jag tittar ut med linjen ganska snabbt och så bestämmer jag mig för att den funkar helt enkelt. Så det är bara att köra. En kortare sträcka med nervositet typ, eller? Ja, absolut. Så är det. Det ska bli jättekul att följa dig och tack så mycket. Tack själv. Tack. Står vi här med René Barkered. Du var uppe och rekade på sadeln här i förmiddags. Hur ser det ut där uppe? Ja, det var benhårt och flat ljus och det är NM före. Nej, men det ska nog bli bra. Det ser kul ut. Men lite tufft väder idag då. Lite mer klippor i år där. Siktar du på långflyget eller har du sett någon annan take-off som du är sugen på? Ja, jag kikar runt lite och tänkte att man kanske ska göra något nytt. Men långflyget är ju alltid lockande för man kan köra med hög fart och så här. Och det är ganska sketchy i år då, men det är helt klart med i tankarna. Turdell vann ju förra året. Du var ju borta då på grund av fotskada. Nu är du tillbaka igen. Vilka är de värsta konkurrenterna känns det som på startlistan i år för dig? Det är ju många. Det känns som det är mycket duktigt folk här. Bröderna Regnér såklart, det har ju varit med ett tag så de har ju koll på och är farliga. Men det finns ju ett gäng andra som jag tror kan vara otroligt farliga. Så jag har inga superstora förhoppningar liksom för att Turdell är borta. Men det gör det ju lättare. Om vi tittar här på de unga åkarna i skidor och herrar då, vilka namn är det du ser där som starka? Ja, men det finns ett gäng. Vi har ju som David Deliv har ju kört väldigt bra på qualifiers. Fabian Omne har jag sett lite Åre köra, liksom. Han är ju svinduktig. Så det finns några som kan glänsa till där tror jag. Och en drös andra också som man inte kommer på så här på rak arm. I de andra klasserna finns det ju några stycken också. Karin Söcker har ju comeback nu. Så det blir inte allt att se, så Hedvig Wiesel är här och regerande. Så. Ja, det finns lite grann. Ja. Och i brädklassen så har vi ju World Tour-kollegan Kristoffer Granbom. Tror du han har någon chans att ta hem det här? Han har ju Stefan Östling mot sig bland annat som vann för 2 år sedan. Ja, det blir svårt för Granbom och Östling att hålla det. Jag menar, de är ju så bra kompisar så det känns som de skulle kunna typ lämna över det till varandra. Så. Man får se, men det ska bli spännande att se de två köra. Ja. Absolut. Förra året satt ju du i domarbåset. Nu är det ju några klassiska talanger som fortsätter där. Pia Palm och Robert Gustafsson och David Kantemo med flera. Är du trygg med att det är kompetenta domare som dömer tävlingen? Ja, visst är det. De är ju superproffsiga på det de gör. Men jag vet ju också från erfarenhet att de är allra högsta grad mutbara. Så att nu gäller det ju att lägga in rätt grejer på bordet deras så att man får fördelarna man ska ha. Står vi här med Hedvig Wessel. Du vann förra året och är tillbaka i år igen. Vad är känslan?
Bra, väldigt bra. Det är alltid gøy att komma tillbaka till Riksgränsen. Jag husker första gången jag var här så var vi ett stort gäng från Åre. Nu är inte jag från Åre, men jag hang med på de. Och på något sätt den känslan att alla kommer upp hit och på något sätt avslutar säsongen samman. Har det kul på ski. Det är på något sätt inte konkurrensen som är det enda vi gör här då. Så det är otroligt gøy att vara tillbaka. Och du, hur gick det första gången du var med och körde? Var det krasch då eller hur gick det? Nej, första gången jag var med, då kom jag på andra plats bak Matilda och föran Elisabeth faktiskt Garretsen. Det är lite kul. Jag visste ju inte vem henne var, men nu är vi ju teammates. Så det är gøy. Och så året efter så prövade jag backflip och trynte. Där ledde jag till sista dagen och så prövade backflip. Det var typ första gången jag tog backflip utan klippa också. Så jag skulle Per sa till mig bara sånt, "Hedvig, är du säker på att du ska göra det här?" Men jag ville pröva och det var väldigt jag var glad för att jag prövade. I fjol så vant jag och tog backflip och landade på benen. Så det var väldigt gøy. Hur var känslan inför den backflippen då när du gjorde den året efter och visste att du hade kraschat? Kändes det tryggt ändå? Tryggt och tryggt. Jag hade ju akkurat Evelina kört ju rätt föran mig. Så jag fick ju höra på vi måste ju vänta ganska länge så jag fick ju höra att hon kraschat. Vi typ gjorde akkurat det jag gjorde året för. Mm. Så det var lite sån fader ska jag göra det ska inte göra det. Men jag hade alltså som för min del så hade jag bestämt mig och jag ville pröva och pröva genomföra. Mm. Så det gick egentligen grejt. Mm. Ja. Och du jag vet att du har lite skada på foten. Hur kommer du att köra? Har du bestämt dig eller tar du ett beslut imorgon? Jag tar ett beslut imorgon. Jag har ingen aning hur foten reagerar på att hoppa. Det tror jag inte jag vet för jag eventuellt tävlar. Så är det stenhårt så då går det inte. Men jag har väl lust att pröva och jag hoppas att det blir lite bättre förhåll om det blir typ pudder som det nu är det i alla fall massa snö eller om det blir mjukt. Det får vi bara se. Men jag hoppas jag kan köra men ja, det är ganska vondt och kanske bara spisa massa smärtstillande så får vi se. Okej, stort lycka till. Då har vi fått tag på en av domarna här, David Kantemo. Du dömer i NM här i år igen. Vilket NM blir i ordningen? Jag tror det blir fjärde eller femte NM i ordningen. Hur blir det mer svårbedömt nu när det är mer sten här i kvalfacet jämfört med till exempel förra året och det var lite mindre att flyga på? Ja, det var, då har det varit som en eller kanske två, tre olika features som de flesta kör på. Så då är det ganska enkelt att selektera åkarna. Nu kommer det förhoppningsvis kanske bli lite mer kreativt så att folk väljer olika linjer. Så det är klart det kommer vara svårare, men jag tror också att det kommer vara mycket roligare kval än de sista åren kanske. Hur många är ni som sitter i domarstaben? Första dagen så är vi sex och då delar vi upp det i två team. Så då dömer ett team herrar alpint och ett team dömer resten så att säga. Och så kör man varannan åkare bara för att det är så otroligt många åkare med då, för att vi ska hinna med. Och sen så de andra dagarna så kör vi samma domarteam dömer alla klasser då. Jo, det är ju flera olika bedömningskriterier men en sak är ju faktiskt att ni använder klockan som hjälpmedel. Berätta lite hur ni använder klockan. Det är väl oftast, kanske kommer vi in på både teknik och aggressivitet och lite sådär, men om två gör exakt samma åk och vi har väldigt svårt att skilja dem så kan vi klocka dem. Och är det då så att vi ser att en åker mycket, mycket snabbare så är det klart att den åker bättre så då får han lite högre poäng. Och det var någon gång, jag vet att det var någon som klagade på att Henke alltid fick så höga poäng för att han åkte så jävla sakta. Och han åkte extremt rent och fick det att se lätt ut. Men då, när de klockade åken efteråt så visade det sig att han körde snabbare än allihopa ändå. Så att, det är en ganska viktig grej när det kommer till att liksom särskilja åkare som är väldigt lika. Och Henke i det här sammanhanget är ju Henrik Winstedt. Och du berättade här innan vi startade att när ni började köra här NM så åkte ni tillsammans. Och då tävlade ni på ett annat face här. Berätta om det. Ja, då körde vi rakt här ovanför hotellet. Första åren var med. Då var vi, ja, jag vet inte om jag var kanske 16, 15, 16, 17 och sådär. Och Henke var väl ja, två år yngre då. Så då körde jag här uppe. Det var svinkul det också. När körde du din sista NM som åkare? Det var 2006. Kommer vi få se dig i startfältet någon mer gång eller kommer du sitta som domare nu livet ut? Nej, det är klart man är sugen. När Robban startar en old boys-klass, då tycker jag att det är dags att ställa upp igen. Lycka till och tack så mycket David. Tack själv, tack själv. Nu står vi här med Fabian Omne. Du gör ditt andra NM. Hur är känslan här i magen och kroppen och huvudet?
Mycket värre än första skulle jag vilja säga. Första gången kom jag hit med inga förväntningar alls. Och så gick det oväntat bra på något magiskt sätt. Och nu så känner man väl att oj, måste jag väl försöka hålla upp det här på något sätt. Så det, ja, det är nervöst, men kul. Absolut. Och du har blivit åkarrepresentant. Det är någon slags fackförening för åkarna. Vad betyder detta uppdrag? Ja, alltså jag vet ju inte så mycket mer om det här än just att jag blev utnämnd till det på själva åkarmötet utan att jag visste om det innan. Så jag kan väl inte säga så mycket mer än så att det är vad det är. Och jag skulle säga att jag själv är den sämsta personen av mig i ett åkarmöte då folk kanske är lite mer eftertänksamma. Det är så att det är packat, det är dåligt, medan jag är med såhär, kör fan, det är skitbra det här. Så att, ja, ja, det var en häftning, men det kanske är sånt som du vill ha med också. De ska ju verkligen representera alla delar, så att säga. Du gjorde ju av annorlunda och kreativa linjeval förra året. Har du spanat ut något särskilt här just på inför kvalet på sadeln, eller tänker du gå mer klassiskt där? Ja, alltså det är ju en svår puck. Jag vill ju såklart göra kreativa grejer. Det var det roligaste med förra året. Men just kvalfacet är väl, som jag har förstått det, liksom ökänt för att det är just långflyget som gäller. I år är det väl, känns det väl lite extra hårigt att köra där, så jag vet inte riktigt. Jag har spanat in några grejer, men det beror nog på hur det ser ut för morgondagen. Ifall långflyget är möjligt så kanske man kan hitta på något lite kreativt även fast man kör där, så att säga. Men det visar sig. Du har ju ganska gedigen bakgrund i parken och sådär. Och jag minns faktiskt inte, men du drog inga trick förra året på NM, va? Nej, jag höll mig ifrån det. Jag blev ärrad på min Big Mountains tävlingsdebut på Ride the Cow lite innan, där jag slängde av en backflip till skorpionen och så vidare. Så då liksom kände jag att nej, men nu vill jag faktiskt prova på att stå några åk för omväxlings skull. Så jag körde bara straighters och det var kul det också. Stort lycka till Fabian. Det ska bli jättekul att följa det här under årets NM. Tack så hjärtligt.